Tjena, det är Ampus här igen och välkomna till del typ till del 4 blir det på Thomas Was Alone. Och jag antar att jag ska trycka på den. Ja, nu händer någonting. Vet inte vad som händer, men what? Ah, jag måste tillbaka på den här tjejen, vänta. Jag fattar nu. Så här kommer alltså vatten och så höjs vattennivån. Antat den här tjejen också måste hoppa på. Det var väl en tjej, va? Ja, det var. Vi säger det var en tjej, jag vet inte. Okej, vart ska vi nu då? Han är nästan den enda. Och hon smala med, tror jag. Och lunchboll! Laura liked her new gang. She liked Chris. She liked having friends. These ones seem to be sticking. Ja, men skämtar du eller? Måste jag göra det här igen? Ah, ja. Det gör ingenting. Nej! Nej! Shit. Okej, okay. Som ni kanske märker så är jag lite krasslig i halsen. Och jag, men vad gör du? Jag är lite förkyld, förstår ni. Men det går väl över snart, hoppas vi. Kanske inte under den här delen, men någon gång. Okej, okay, nu ska vi se. Nu testar vi det här en gång till. Okej. Om jag bara kan. Okej. Laura liked her new gang. She liked Chris. She liked having friends. These ones seem to be sticking around too. Not like those losers from before. Losers from before. Okej, okay. Ah, nu kan jag komma upp hit ju. Ska se om jag kan. Jag tror att jag ska upp hit. Eftersom det finns en ruta där som påminner om mig själv. Men alla måste hoppa på en nu. Men vad. Ska hon också upp dit? Skämtar du? Hur ska vi göra det? Hur ska vi få upp alla dit? Det går inte. Finns det några knapp här? Ja, det finns ju en knapp där. Jag får inte vara dum, vet du. Men det här går inte. Eller kanske om vi. Okej, okay. Ja, det gick. Okej, okay. Nice. Då kan vi bara försöka få upp alla de här. Om vi kan. Nähe. Om vi. Det gick med han. Vad heter han, Thomas? Men det går inte med Chris. Vi testar vi. Ja, ah, vänta. Ja, men skämtar du eller? Vi kanske kan. Okej, okay. Så. Så. Oh, shit. Gud vad högt han var på det. Sen så. Ah! Nej, men vänta. Det var inte så jag vill. Du är rosa grejen, du går hit och sen går du hit, Skalman, och sen kommer du här. Wow! Wow! Fel, fel, fel. Du är röde. Du är röde. Okej, okay, och sen ska vi bara få den här ananasgrejen upp. Ananasgrejen, eller vad heter han? Hej, hej, shit, fel! Fel! Alltså, shit, ah! Åh, oh, vänta! Ah, nu! Åh, oh, nice! Yes! Haha! Lol. Okej. Okay. Nu är det bara att ställa dig här. Sådär. Och sådär! Yes! Nice! Nej, men shit, nu flyttar jag på mig. Så! Och då, nu var den färdig. Äntligen. Okej, okay, vad är det här då? Men vart ska jag nu? Vad är det där för någonting som åker fram och tillbaks? Ser lite mysko ut, men kan jag rida på den kanske? Oj, shit. Den kunde man inte gå på. Jag kanske kan. Men. What? Det här går inte. Ja, det är en knapp där ju. Jag kan inte ens trycka på den kanske. Kom igen, knappen! The pixel cloud was getting closer. It was spending more and more time hovering around. Laura could tell it was making the others uncomfortable. Okej. Okay. Ska få upp alla dit då. Det kan ju inte vara så svårt. Det är bara att locka lite hiss ju. Vi kan flytta på Skalman. Där. Okej. Okay. Nu testar vi igen. Och så åker du hit. Bra. Sådär någonting. Så tar vi dig. Nej, bara! Vänta på mig! Jag vill också upp. Okej, okay, där är någonting. Och sen den här måste jag också upp dit. Nej, shit!
Det tenkte jeg meg ikke før, men det. Men hur ska jag göra här nu då? Ah, vänta. Du lilla jäkel, du får komma ner igen. Så. Ta upp skalman först, det är nog enklast. Oj, shit. Scheisse! Okej, okay, där. Då ska vi se. Och så tar vi dig. Där. Åh, oh, shit, shit. Åh, nej! Jag hade inte. Men den, jag gillar inte den där spiksaken. Så, kom tillbaks hiss. Nu. Oop, okej. Okay. Det var den. Nu måste jag bara få över dig. Åh, oh, shit, det gick inte. Vi tar... Så, någonting! Och så hoppar vi ner här. Så. Och så är det bara Thomas kvar. Nej, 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 nej! Okej. Okay. Titta vad det går! Oj, shit. Där. Det gick ju. Okej. Okay. Achievement unlocked. The rest. No simulation can support many entities. At a certain point, something has to give. If Thomas hasn't possibly extract personality traits, slightly blah blah blah, is they missed this? Gordon fucking Mary, former surgeon! Whew, ja han! Barely. Men vad är det här för några knappar? Färgglada knappar! Thomas did not like the cloud. He'd long since stopped listing his observations, but he instinctively observed that this thing was bad. What? And he'd been right about the water. He'd been right about the water! Det kan inte jag trycka på den här knappen. Nej. Det är nästan ganska obvious, men ja. Shit, samma. Så. Och så var det bara hon lilla kvar. Då behöver vi den här röda saken. Så där någonting. Så. Upp, upp. Ah, vänta, vi behöver en till. Det fixar vi, sir. Det fixar vi. Det fixar vi, sir. Jag kan flytta lite på Thomas. Där. Så någonting. Perfekt. Och så får du flytta på det gamla kärring. Så. Så. Så någonting. Perfekt. Då så. Nu är det bara att ställa oss här i en fin liten hög. Vi kan göra det utan problem. Ja, vi kanske kan. Okej. Okay. Det ska nog gå bra. Det ska nog gå bra. Ja, det blir en skam med dig. Ska du vara i mitten här. Så. Och så ska du... Nej, bananmannen ska vara först. Yes. Nej, shit, fail. Där, så. Okej. Okay. Så. Vad var det där? Kan ni kanske nu undra om ni ens hörde det? Jag vet inte vad det var. Det lät som en liten... Jag vet inte. Wow! Wow! What the heck? What? What? Hjälp! Jag sitter fast! Oh my god! What? Kom igen nu, skaman! You can jump it! Istället för you can do it, fattar ni skämt? Skitsamt. Hey, shit! Jag bara failar upp för mig själv ju! Okej. Okay. Testa en gång till. Ah! Bra, min son! Som inte alls är min son, men... Okej, nu låtsas den där så kan han komma loss där förmodligen. Whoop! Ah, en sån där knapp. Kanske vi kan trycka på den, kanske? Om inte du var så himla klumpig. Okej, nu ska vi se. Nähä, det var alldeles för högt upp. Ah, ja, det gör inget. Vi kan bara... Whoop! Nähä, det gick inte heller. Alltså, what? What am I supposed to do? Vi kanske kan... Ah, vänta! Jag fick en idé. Vi tar dig. Och sen tar vi Claudia, vad hon heter. Laura. Ställer vi dig där. Och sen gör vi det här. Haha! Nej, det räcker ändå inte. vi testar att ta dig då! Så, vänta! Nu fick jag en avspår i det. Så! Haha! I'm so crazy. Sådär. Nej. Nej. Så någonting. Nu ska vi se. Nu borde det gå. Yes! Thomas could tell Chris was in love. And that was fantastic and everything, but that didn't mean they could let the doom cloud keep following them.
Thomas was going to put his foot down once they got to the next level. Okej. Men hur ska det här gå då? Ah! Shut up! Nähä? Du går dit. Och inte du. Du går dit! Okej, nu ska vi se. Nu tar vi bara dig, ställer dig där. Och sen tar vi dig och ställer dig där. Så! Nej, what? Ah, så. Nu. Tänkte så att det inte var en rosa knapp. Det hade varit svårt. Ah, okej, nu är det bara att ställa sig här ju. Sådär någonting. Så någonting. Sådär någonting. Och nu måste... What? Hur ska det här gå till? Hur ska det här gå till? Va? Vänta. Kan testa göra så här då. Aha, man får ta dum vet du. Så. Yes. Haha. The Yellow Brothers. Fast den ena är orange, men ja. Nästan. Sådär någonting. Haha. Told you I could do it. Eller inte. Vad händer nu då? Okej. Okay. Thomas bara försvann. Chris. Miss Thomas. Wow. Did not see that coming. He felt a little guilty too. Without his love for Laura and subsequent reunion with the guys, Thomas would probably still be with them. Okej. Okay. Men vart ska vi nu då? Du kan inte göra någonting. Eller vänta nu. Kanske. Om vi bara tänker efter lite. Haha! Jag är så smart. Eller inte. Okej, så. Så, en liten labyrint till mig själv. Så. Nu ska vi se, nu måste ni två komma någonstans med. Om Laura, du går hit. Och du går hit. Wow! Nej, det gick inte! Nej! Nej! Jag tror vi behöver lite mer hjälp från dig kanske. Nej, kanske inte. Men hur ska det här gå? Kom tillbaka. Ställ dig här. Men det här går inte. Men... alltså... hur långt... hur högt hoppar hon den här? Det räcker inte ju. Men... vi behöver din hjälp. Ställ dig här. Nu ska vi se, nu borde det gå. Wow, wow! Nej, det går inte! Varför? Jag hatar dig. Eller inte, men... ja, men gud, det måste finnas något sätt. Ställ dig där. Nej! Det ska gå. Om du går hit. Det här är omöjligt. Det här är invincible, höll jag på att säga. Okej. Nu får vi tänka om här. Du hoppar upp hit. Orange boll. But how? How am I supposed to do this? Vänta! Åh, jag fick en avspare det! Jag fick en avspare det! Du går hit. Titta här. En bro. En liten bro. Haha. Jag är så smart. Nu drar vi hit, lille vän. Ska göra om samma sak igen, förstår. Här. Sådär. Wow, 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 wow. Yes! Batch! Vad händer nu då? Det händer ju ingenting. What? Men det händer ju inget. Ah, den här! Ah, oh, nice! Nice! Okej. Sådär någonting. Bra, skalar man ner på banan igen. Okej. På något sätt måste hon komma upp. Ska se här. Okej, okay, du kom hit igen. Vi behöver dig igen, förstår du. Och så ställer du dig där. Och så tar vi Skalman. Du ställer dig här. Okej, okay. Det räcker så. Okej. Okay. Det gick. Gud vad kul. Men kan man inte... det här går inte. Jag vet inte om det här kommer gå. What? Lag? Nej, det går inte. Okej.
Vad är Skalmans ändhållplats? Vi måste kolla det först. Den är exakt... Oh shit. Den är där uppe! Och han kom ut dit själv. Jag tror han behövde någon hjälp där, men det behövde han inte. Okej, du kom ner igen. Nu ska vi se. Men hur ska jag kunna komma upp dit? Kanske om jag... Om jag... Nej! Det kunde ha gått! Vi får tänka lite bättre här. Nej. Och sen du... Kommer... Nej! Ah! Det här går inte! Håll käften! Ah! Förlåt, men det var inte meningen. Så någonting. Alltså jag vet inte vad jag gör. Det här kommer inte gå. Ah, men skämtar du eller? Vi måste få upp henne dit på något sätt alltså. Vänta, jag fick en avspärre! Kom hit, Art! Sådär. Nu ska vi se. Ha, det här måste funka. Det här borde funka. Så. Förlåt, den där kommer göra lite ont, men... Okej. Så någonting. Oh, shit! Oh, jäkla! LOL! Nej! Vänta! Nej, det går ju inte! Det finns ju inget sätt! Jag kanske får använda mig av den där första sussen som blev där, vänta. Alltså, vad var det för något? Kom nu, Laura. Det här måste gå på något sätt. Eller var inte Laura, vad heter hon? Jag har blandat ihop namnen. Nu testar vi det en gång till. Hur gjorde jag nu? Så. Så. Och sen... Nej! Det blev ingen superstuds den här gången ju. Varför inte det? Jag vill ha en superstuds. Okej, testa någon till. Det måste gå någon gång. Det här är ju liksom skitstörande. Där. Okej. Nu ska vi se. Så perfekt. Det går ju bra för dig, lilla vän. Sen hit. Sen ställer vi er två här på. På Skalman, du ska vara där. Så, nu. Nej! Det blev ingenting! What? Det blev ingenting! What? Åh, vänta! Nu händer någonting! Nu händer det! Wow! Wow! Det går ju! Vänta! Nej! Jag vill på ombord på Skalman igen! Ombord! Nej! Nej! Nej men det här är kört. Men det blev ju en ashög studsa ju lite tag. Typ. Alltså vad hände? Det är säkert något jätteenkelt band som kommer på den. Nu testar jag igen. Nu borde det gå. Det blev en ACP studs där, men jag vet inte vad som hände. Så här någonting. Och så flyttar vi dig lite hit. Så, kan flytta E2 lite hit med faktiskt. Så där någonting. Nu borde det gå här. Kom igen! Yes! CP-studs! Yes! Det gick! Yes! I am a genius! I am a genius, man! Okej, jäklar! Okej, nu är det bara att göra om det här, typ. Du ska vara där. Och du, lilla vän, du ska stå där på. Okej, nu testar vi det. Nej! Why does this happen to me? Varför? Var så nära. Kom igen nu. Det här är sista försöket. Sen måste jag avsluta videon. För jag har hållit på i typ 20 minuter nu. Nu testar jag det en gång till. Och du måste av där naturligtvis. Så någonting.
Nei, oi, shit. Så. Nå er det bare... Så her noen ting. Kom igjen! CP-støds! Kom igjen! Kom igjen! You can do it, my friend. Nå. Nei! Hva hender? Det blir jo nesten en CP-støds, jo. Skal se her. Og bare... Åh, så. Nå. Sen tester vi det her igjen. Du ställer det där. Du ställer det här. Du ställer det här. Så, nu så. Nu är allting rätt här, nu ska vi se. Okej. Kom igen. Det är det jag vill, att du hoppar lite högre. Kom igen. You can do it. Kom igen. Yes. Okej. Nu måste vi bara få över orange mannen här. Men det kan inte ta så lång tid. Det är bara... Jag är så glad nu. Okej, du ska vara där. Och orange mannen ska komma hit. Wow. Så, sen kommer Skalman. Hjälp till lite på traven här. Tror jag visst. Okej. Nu så. Nu, äntligen. Haha. Jag är så smart. Eller inte. Men det... Ja, det blir bra med det. Oh shit, hur kom han upp dit? Jäklar vad högt det är då. Okej, det gick. Okej, nu är det bara. Nu är det bara då. Ställa det där. Och hoppa, yes! Äntligen! Okej. Vad är det här nu? En cutscene. Det har vi inte haft förut. Jag kan inte rita. Chris wondered if Thomas was still alive somewhere. Det här verkar vara som en liten sån här farlingbana här, men jag bara kör. Hur svårt kan det här vara? Det är bara att undvika lite hål. Free fall. Jag skulle inte gå för honom, men han gjorde wonder, och det showed character. Okej. Det går bra det här ju. Det är inget svårt det här. Oh shit, jäkla. Vad är det här för något skit? Ja, det är probably. Probably. Det är så rätt, min vän. Så, det var inte så svårt det där. Men vad är det? Det där molnet? Eller kuberna? Jag tror jag får avsluta videon här, vi ska se vad... Okej. Maybe the others hadn't abandoned Laura all that time ago. It began to dawn on her that she might not be the tragic victim she'd always assumed. Ja, jag får säga hej då. Tack för att ni tittade. Glöm inte att lämna en gillning på videon. Lämna en kommentar, lämna en delning. Favoritmarkera. Så syns vi i del 5. Så hej då.